toppförsök på Mount Stanley. Vi ska ta oss upp på den högsta punkten. 5109 meter över havet. Det kommer innebära en del glaciärvandring med stegen och isyxa, vilket vi ser fram emot. Therese, hur mår du? Bra. Hur känns höjden? Du är ändå på 4500 meter. Jag hade lite ont i huvudet förut, men nu känns det bättre. Härligt. Lycka till på toppen.